Alltså man får ju mer idéer till exempel från möbler eller arkitektur än att läsa till exempel en amerikansk biltidning. Och omgivningen är ju full med idéer som du kan plocka. Ja, det där är ju sådana här olika lackförslag som jag har gjort då, till den här nuvarande bygget. Då. Nu är ju arbetsnamnet NASA-darten då, så att det ska bli lite... Ja, den kommer ju aldrig se ut som en rymdraket. Men jag tänkte mig, hur skulle de tänka, en NASA-ingenjör, han skulle bygga om en Gaser då. Men det är fortfarande en bil, så den måste ju ha 4 hjul oftast då. Hallå, hallå. Hallå. Hur är läget med Björn? Jo då, tack, det är bara bra. Är det 3:e gången gillt nu? Ja, det verkar som det aldrig blir klart. Ja, vi har spelat in 3 gånger. Första gången så då brann mitt minneskort upp, så vi hade ingen ljud. Andra gången så hann vi inte klart, så nu jädrar. Ja, Nu ska vi äntligen få kolla på vad du har här i ja garaget. vi får hoppas på det, att det funkar. Du har 2 väldigt roliga bilar här. Mm. Det är en Dodge pickup från 1972 som har gått på en bas i Tyskland, amerikansk bas. Och den köpte jag 1985. Så håller på med den till och från sedan dess. Eller till och från, jag höll på i 26 år med den sista versionen. Så. Men jag tycker det är kul att mecka. Och sen det tar tid om man ska göra det mesta själv. Jag har inga pengar och sådär. Så den har ju varit flera olika skepnader. Den var rätt så hög när jag fick den. Sen har han blivit lägre och lägre med åren här. Nu går det väl inte att få den mycket lägre. Jag kanske inte kunde så mycket när jag började egentligen, om man tänker efter. Jag har ju lärt mig otroligt mycket. Både om plast och plåt och annat. Från början var den ju olivgrön. Sen lackade jag den i då det väldigt populära, tyckte jag då, silver och lila. Passade in då, 80-talet. Man kanske ville synas också, mycket det. Lackar man åt det lila, då vill man ju synas. Ja, men du, jag tog och tittade på några gamla bilder då. Hade du krockat med det här också? Ja, första vintern så voltade jag. Aj då. Ja, julafton. Jag hade varit och käkat julbord och så halkade jag av. Men det ser ju ut som en pickup, och det är ju en pickup, men jäklar, det är en massa grejer som är annorlunda på den här. Ja, det var väl tanken. Och jag vet inte ens vad kallas den här grejen i grillen. Ja, frontgard kanske. Ja, men den är ju betong. Ja, det är den. Det är ett bra material. Det funkar alla lägen. Sen får man ta bort den här gula då, när det är skarpt läge. För då kommer ju, då har vi taggtråden här då. Det här med för civilt bruk. Så taggtråden är ingjuten i betongen, så den går ju inte att ta bort. Gjutformen är ju lite speciell eftersom du måste ha taggtråden kvar när du gjuter. Så att det är kul att prova. För det känns ju som att det går ju nästan att gjuta vad som helst i betong. Och sen har jag en lång bakgrund av att gjuta saker i glasfiber. Det är bara att byta ut polyestern till betong då. Så jag har ju även då gjutit ratten i betong. Så att. Va? Och även högtalargallret där är ju betong och själva instrumentpanelen. Men det jag brukar säga, det är betong, det är den fattiges kolfiber. Du jobbar inte med vikt i alla fall? Nej, den här har inga problem. Den kan få väga lite. Och det är samma motor, det är samma bromsar fortfarande. Trummor runt om. 2-portsförgasare, 318. Det enda jag gjort är kosmetiska förändringar. Det är det som är kul. Alltså den här gjorde glasfiber. Resten har jag gjort i plåt. Och där har du då 2 portar. Den här gjorde jag i MDF då först. Så la jag i en plåt med riller. Och så gjorde jag en form och göt av den. Och så har jag tagit i material. Jag tänkte ifall det puffar i förgasaren då så ska inte den här bara gå i bitar. När jag sänkte bilen över ramen så hamnar ju då huven väldigt nära. Så att luftfilterna sitter ju här bakom grillen då. Det är ju uttag för tändkablar och annat just för att den hamnar så lågt ner. Man kan ju se där på förgasaren hur högt den sitter original då. Själva strålkastarinsatsen, de har jag fått av en kompis från en krockad Opel Roadster tror jag det var.
Så har jag gjutit en lyktpotta då i glasfiber. Och sen är det vakuumdraget över en aluminiumform då, själva glaset. Jag tror att det också kommer från samma roadster. Grillen har jag gjort om själv. Den är helt i glasfiber. Stötfångaren också helt eget. Skinnet på motorhuven är också glasfiber. För jag tyckte inte om den här 70-talspressningen som var där. Utan den gjorde jag helt slät då. Och den blev för slät. Den här pressningen som är nu på huven. Den sitter egentligen på en Borgward Isabella från 1959 som jag har gjutit av. Och limmat på plats. Då fick man lite mer liv i huven. Bara för att det är slätt är ju inte, blir inte bara vackert utan att det är slätt. Det är som vindrutetorkarna. Jag ville se om det gick att göra något annorlunda än traditionella. Ursprungsidén från var det 1912 när de kom. Så att det är 5 stycken fjädrar här under som då sköter själva trycket. Och de har jag fått hjälp av min kära vän Peter ute i Bålsta. Han har ju fräst dem där efter mina ritningar. Fräst och svarvat. Det är för att försöka hitta lite annat formspråk. Och det här gallret tycker jag är rätt ballt. Lite annorlunda. För det här är egentligen en plåt som går här med ett galler. Så jag öppnade upp det här istället för att dölja det. Och här sitter då en plastbit här under som jag har gjutit. Som går upp på rutan. Vindrutan är gjord i Finland. Lite större då för att kunna limma den. Och de här listerna här, de göt jag glasfiber. Efter att bilen var lackad, då använde jag bilen som gjutform. Själva då dörröppningen där, om man hittar rätt läge här så går den ju upp. Ja, men ratten har jag byggt själv helt och hållet. Och det är då man kan lära sig lite om epoxy, gjutepoxy. Slipa och polera. Hur slipar man betong och sådär. Gjuten är en väldigt enkel form. Ett spår som är fräst i en MDF-skiva. Och så har jag gjutit och sen har jag fått slipa och fila och forma den så att den blir rund. Och så var det meningen att betongen skulle vara ren, alltså obehandlad. Men så läckte den här epoxyn läckte ju i formen så att då blev det epoxy över hela betongen. Men det är behagligare att hålla i nu när det är epoxy än en ren betong. Och det där är sån här glasfiberförstärkt betong då som de har inte spruckit än i alla fall. Men att ha så här betongratt, det känns ju lite farligt. Ja, det kanske det är. Det kan inte vara för farligare än en vanlig bakelitratt, en gammaldags. Och sen har du då rörliga spakarna. Då kan du styra torkarna där. Men den här gula? Ja, en tryckning där så blir ett svep. Knapparna sitter ju så långt bort. Vet du. Då måste du alltid böja det framåt så här. Duggregnar det så blir det ett jäkla gungande. Och då gjorde jag så att då kan man styra då med knappen där. Så att det är någon sån här det är någon lampa från början som jag har använt. Att, egentligen många gånger så handlar det ju om latheten som bästa uppfinningen, eller uppfinningarnas moder. Och så en instrumentbrädan i betong. Ja, det är ju armeringen som tittar ut där. Jag lät ju den vara kvar. Gjutformen är ju lite speciell då med lite gummi och annat då, men det är ju också det där experimenterandet som är kul. Och vad går ju att göra och inte göra. Det gör inte bilen lättare, men kanske lite roligare. Jag måste ju säga, jag gillar ju stereon. Mm. Jag har ju faktiskt den där stereon, den fick jag av en kompis här nere. Så att, men när jag började köra så ville jag lyssna på alla ljud. Eftersom jag hade gjort om så mycket så jag skulle höra något missljud. Och sen har den bara blivit kvar och det har blivit en rolig grej. För jag har inte större behov av att lyssna på musik då. Jag kan, jag undrar om inte det är paketet, alltså lådan som jag har klippt ur och plastat in. Gaspedalen. Jag har gjutit av min egen sko. Jag kallar det för SMS, sko mot sko. Så att, det är en Converse, sliten. Sen tycker jag om mattan då, en billig matta. Och så fick sadelmakaren sy ett sånt där gult rutmönster som jag såg på en gammal rock som en farbror hade. Så jag tänkte, där kan vi ha. Piggar upp lite. Sen har vi såna här bagagenät lite överallt. Det är bra att ha när man åker långt. Och stilen går även igen i
Backspegeln här har det liksom också, det är samma tanke då med rundjärn, likadant gallret här. Som inte har någon annan betydelse än att se vacker ut. Och näsan där, det är ju, vi har ju en klubb i klubben. Den här är ju väldigt solblekt, men då kallar vi oss för Royal Custom Clowns då. Så det var ju liksom våran ID då. Så att, ja. Alla som är med har en sån här. Den här är ju, jag är medlem nummer 1 då, så den har varit med ett tag. Den har tappat färgen lite. Det här kommer ju från ett utkikstorn som jag var uppe i Värmland. Då hade de ju gjort det här. Så att Gunnebo hela vägen upp då, troligtvis för att inte småungarna skulle ramla ner. Från början var det ju väldigt glest då. Kan ha varit ett gammalt militärt utkikstorn. Som sen blev civilt. Och sen hade ju även Nelsons flaggskepp. De hade ju nät så här. Och så la de ju sovsäckarna här som splitterskydd i det här utrymmet. Och sen sitter ju tanklocket sitter ju här nu med det. Det här kommer från någon Saab. Såg inte så här jättelätt ut att tanka den där. Nej, men jag åkte ju till en mack och så mallade jag av en sån där pumphandtag. Det är klart, den blev ju bara tvådimensionell då. Så jag kunde prova, men det går och funkar. Man får vika in den så. Så att det funkar väldigt bra. Och sen för att få bort bakhjulen, då måste man ju tippa flaket. Det behövs några gubbar som hjälper till och lyfter då. Men det är ju inte så ofta man behöver göra det. Och sen den här kulören bestämde jag redan säkert för 15 år sedan. Beckers hade ju en sån här kulör som de kallade då för Ferguson-grå. Som jag köpte en burk utav. Det var lite det som jag började med. Men den här är då sidenmatt då. Den är ju inte högblank då. Men sen allting inne i bilen är ju blankt. Allt under huven är ju blankt. Så att då kan man ju se vilket. Egentligen så är den blanka lite snyggare. Men det blir ju lite baltstuk med det här mattan. Eftersom det ska vara lite militäriskt. Bakljusen har ju Guy gjort. Min gamla kompis. Som numera inte är med oss. Dimljuset där, det kommer från en hisschakt. Det lyser rött bakåt och gult åt sidorna. Men jag vet inte varför det ska vara så. Men det är en glaslins här. Surfbräda? Ja. Fast egentligen är det ju en stridsbräda. Den har diverse saker för självförsvar. Du har ju underskydden här så sitter det ju sågblad. Sen har jag rillat hela brädan. Jag tror det sitter 36 riller på brädan då. Det är för att de här marschkängorna då ska greppa bra när man står där. Man inte halkar av. Det är egentligen en gammal windsurfingbräda som jag har byggt om. Du har verkligen gått all in på det här militärtemat du. Ja, det blev ju det. Det blev det. Men var får du alla idéer ifrån? Ja, det där är väl svårt att förklara egentligen. Var kommer det ifrån? Ja, jag vet inte. Jag tror det växer med mer du håller på. Blir man mer inspirerad och bara surfa runt som man kan göra nu. Allt från möbler till hus och bilar och cyklar. Jag menar, stolar. Det finns väl minst 1000 olika modeller av bara en stol. Så att någon måste jag ha tänkt till. Så man får tänka liksom ett steg längre. Så går det att ändra det här? Så ritar man om en detalj gång på gång. Och så blir det någonting som går att använda, tycker man. Sen kanske några år senare så kanske inte var så bra, men då var det bra. Den där gjorde svärfar 1962 till min nuvarande fru. Så att den håller jag på att renovera. Jag har inte hittat någon bromsar på den. Det verkar som det aldrig har funnits. Så att det ska kanske tillkomma, men annars ska den bli som den var tidigare. Så att, den var ju då Ferrari-röd. Det var väl det som var hett då. Det är ju lite gammalt Formel 1-bilstuk på den. Aluminium på trächassi då. På träram. Nej, jag tycker det är en väldigt ball bil. Kanske barnbarnen får en tur sen när det finns bromsar. Jag har ju kört några 100 mil med, det har jag faktiskt gjort. Men 2 senaste somrarna har det inte blivit något tyvärr. Jag fick ju få ihop darten då. Och sen eftersom jag har pendlat då till min fru i Värmland i 37 år.
det tar ju tid och pengar. Och jag håller på att flytta dit, bygger garage. Det ska bli 130 kvadrat. Och så går man i pension på riktigt. Så hoppas man ju få lite mer tid över. Jag vill ju åka mer framförallt. Ja, men du har ju fler än en bil, vet du. Ja, jag har min Dart här. Mm. Och arbetsnamnet på den är ju NASA-darten. Och jag skulle säga att du är konstnär. Ja, de säger det. Ja, nej, men jag tycker det är kul. Jag har väl gjort några 100 skisser bara på de här projekten jag har. Ja. Min första bil köpte den 1975. Morsan gick i borgen. Och då bodde jag på Stora Essingen och man började mecka ute på gatan. Och sen skaffade jag egen lägenhet i Mariehäll där och då fortsatte jag mecka utomhus, fast då kunde jag spänna upp en pressändning mellan 2 tvättställningar, torkställningar. Så att det var mitt första garage. Och där byggde jag ju min första flippfront där ute också. Fast jag vill kalla den för gjutjärnsflippen, för den blev väldigt tung då. Det var ju första försöket då. Och sen kunde jag hyra en P-plats i det gamla beryktade Alexandra-garaget. Där fanns ju flera motorsnubbar som höll på då. Men då hade jag bara 2 P-platser som jag meckade på. Och så hade jag ett plåtskåp fastbultat i en pelare där jag hade gassvets och grejer. Då gassvetsade man ju allt. Och så kopplade man in sig på lysrören så man kunde få el. Jag åkte mycket till Finland. Jag har ju en finsk mor då, som förklarar kanske lite den här galenskapen att det händer mycket i hjärnan och det. Så att jag har ju varit mycket till finska utställningar och åkt mycket på dragracing. Och det är kul att komma bort lite och sådär. Sen har jag fördelen av att vara tvåspråkig så det hjälper ju lite om man åker dit. Ja, just det. Jag anmälde mig till den här då största bilmässan i Helsingfors då. Men då fick jag till svar att de inte ville ha några svenska bilar då. Och de har alltid vid påsk då. Men jag åkte över ändå och hade en egen show på parkeringen. Det tyckte jag var kul. Så att, det var ju perfekt. Det var ju jättefint väder och sådär. Man lärde känna folk där. De hjälpte mig med hotellrum och sådär. Så jag blev kvar jag hade ju tänkt åka hem sen på kvällen då. Men jag blev kvar hela helgen då. Så, hela påskhelgen. Nej, det var ju mycket spontant då. Man bara åkte. Det var så lätt. Många gånger åkte man ju bara ner till hamnen och tog en båt över. Det fanns alltid plats. Och det var innan det här man började fråga efter personnummer och man skulle boka. Och man hade inte ens hytt varje gång. På den tiden kunde man ju sova i baksätet på bilen. Men det har ju blivit bättre säkerhet nu så det är ju bra det. Och sen på 80-talet där så byggde de den till gaser utan att riktigt veta vad en gaser var. Man såg några bilder och det var tufft. Så att det var stel axel och grejer. Men den blev aldrig klar. Den var lackad och inredd. Aldrig startad och så rullade jag bara in den i ett förråd. Ja, den var ju med i V8, finska V8-magasinet hamnade ju på omslaget. Då, så det var ju rätt kul. Ja, det där är ju sådana här olika lackförslag som jag har gjort då, till den här nuvarande bygget. Då. Det är ju samma Dart från 75 då, men nu är ju arbetsnamnet NASA-darten då. Så att det ska bli lite... Ja, den kommer ju aldrig se ut som en rymdraket. Men jag tänkte mig, hur skulle de tänka, en NASA-ingenjör, han skulle bygga om en gaser då. Det ska vara lätt och vackert och de kanske använder mer exklusiva material, men jag kör stål, aluminium. Här är faktiskt dokolrör så att det är väl exklusivt. Dokolrör här och här. Och det har också Peter Lindgren, de kompisen, svetsar alla de här, men det är ju en speciell tråd till dem. Och det ska hålla då. Jag har lyckats borra alla hålen själv. Peppe har ju då även pressat de här, vad kan nu heta, pressningarna och duttarna. Och den idén kommer ju från undersidan på en Opel-huv som jag hade förut. Så att man får ju spana hela tiden efter nya idéer och sådär. Sen är det mycket vattenskuret. Som sagt, runda hål kan man göra själv. Allt det här är ju vattenskuret. Utav Gustav då, han har ju en firma ute i Färentuna som har hjälpt. Det här är ju fäste för generatorn som jag då först ritade, sen gjorde MDF. Sen lämnade jag till Gustav så fick han vattenskära och så är det bara slipning kvar, runda kanter och sådär. Den finns också ritad i flera olika versioner. Så kan man då välja.
Så att det finns mycket halvfärdigt i gömmorna här som då väntar på att bli slipade och sådär. Jag brukar ju visa det här till folk. Så här ser de ju ut när du får dem. Kantiga och inget större fel, men slipar och polerar lite så blir det ju lite, den ser lite lättare, lite nättare ut med rundade kanter. Så att, det här är en lastögla. Motorn står ju där färdig och väntar, full med diverse detaljer, tillbehör och annat. Det är en 360 från 1974 tror jag det var. Sen har då Peter Lindgren hjälpt mig med diverse aluminiumjobb. Jag har ritat och han har tillverkat. Och så finns det grejer som jag har gjort för 30-40 år sedan. Headersna svetsade jag ihop då, de kommer jag behålla, de tycker jag om. Det är likadant då, kollektorerna här. Det är också grejer som jag gjorde då. Jag också tycker det, då har du såna här analoga, så du kan, inga såna här elektriska prylar som alla ska ha nu. Det ska vara analogt. Ja, jag vill ju lägga igen det här där rutan och det har gått upp. Och då kan man ju lika bra göra lite snygga hål och kragar då. Och sen blir det ju styvare då. Hela karossen blir ju styvare. Det är 1,5 millimeter där. Som sen är helgsvetsat och dropplisten är borttagen. Och ja, det är ju likadant på pickupen, har ju tagit bort dropplisten. Det gör det ser modernare ut då. Det blir ju en helt annan bil om man tar bort dropplisten. Men det är ju ett gammalt custom-trick så det är ju inget nytt. Men du verkar gilla hål? Hål är kul, ja. Ja, det är racigt. Ja, det blir lite rolig effekt med alla hål där. Så att, och lätt förhoppningsvis. Men jag har ju vägt vissa grejer som jag har hålborrar före och efter. Och jag tror att största besparingen var typ 66%. Så att det händer ju något när man borrar hål. Sen kan det då förstås hållfastheten bli lite lidande. Men vi har ju Magnus här nere, han jobbar ju med sånt där. Så att han brukar titta lite på mina grejer och säga vad jag ska göra och inte göra det. Speciellt då ramen där fram då. Så att det skulle inte vara farligt att köra med bilen. Nej, men jag kommer nog fortsätta bakåt här med det här NASA-stuket alltså. Troligtvis blir det ett helt nytt golv. För jag har en nybockad karantunnel då. Och som man ser nu på växellådstunneln där, den är ju inte någon traditionell form på. Och det kommer det inte bli heller. Utan. Och likadant, man behöver inte ha den här nedsänkningen här för fötterna som man hade för. Eller det är här du ska ha fötterna. Jag kommer inte ha någon baksäte. Så egentligen kan jag göra ett plant golv som går hit. Då får jag plats med mer grejer under då, ljuddämpare och annat. Som man inte behöver se då, som sticker ner. Så det är mycket sånt då. Så hamnar ju kylan också här bak. I baksätet då. Så det blir ingenting framför remskivorna där, det blir tomt. Jag kommer bygga en egen förarstol. Det ska bli en blandning mellan bomberseat, katapultstol och rallystol då. Jag köpte en gasfiber rallystol då som man ska utgå ifrån. En begagnad. Och sen kommer det bli en väldigt enkel, simpel stol för den stackaren som kan åka med då. Jag har ju flyttat framvagnen ett antal decimeter, jag har glömt nu mycket. Och då ska jag följa efter med bakaxeln som man ungefär 30 centimeter tror jag det blir. Då kommer hjulhusen följa med och då blir den lite crazy, mer crazy. Och när ska den här vara klar då? Ja, det vet man inte. Det är ju byggandet som är kul. Eftersom det är rätt så, för mig, avancerat bygge så kommer det ju ta tid. Då. Och nu ska jag ju flytta till Värmland och allt. Så att, det kanske blir stillestånd på ett år, det vet man ju inte. Innan garage och allting är klart där uppe. Hör du vilka roliga bilar? Ja, jag tycker det är skitkul. Det ska vara jätteroligt att få komma till Värmland och titta sen när den här är klar. Mm. Och få se hur det blev. Ja. Jag förstår att den inte kommer att vara klar imorgon. Nej. Någon gång framöver då? Ja, det tycker jag. Sen kan man ju komma och titta på den om jag plockar ihop den och innan lack och sådär. Mm. Jag tror det är troligare. Men då får vi säga på återseende då. Ja, tack. Hej på dig. Hej då.